Hey, the weather outside is frightful and the fire... Södermanlands regementes paradmarsch. Den låter så här. Da-da-da-dum-pum. Alla står upp. Alla riktiga Strängnäsbor ska stå upp när den här marschen spelas eller sjungs. Varsågod. Då tar vi om det. Från en handgranat i baskerblå stod en svensk soldat. La da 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 da. Hallå, hej. Nu lackar det mot jul och det är ju en del att pyssla med. Tänk vad viktigt regementet har varit för Strängnäs och för hela vårt land. Vi ses imorgon, dagens lucka igen. Hey, the weather outside is frightful and the fire is so delightful.